Så vi går morgon till Gösta Larsson som är ordförande i Svenska Pälsdjursuppfödares Riksförbund som dessutom har en minkfarm på Listerlandet i Blekinge. Här sitter också Åke Södlund som är djurrättsaktivist. Åke, du skapade rubriker redan på 70-talet då du bland annat befriade ett antal katter från försök på Karolinska sjukhuset. Vad tycker du om sådana här metoder? Metoderna kan man ju diskutera hur som helst, men vad finns alternativen för att få slut på det här eländet? Jag menar, den här uppfödningen av pälsdjur, den är ju under all kritik. Den motsätter sig vår djurskyddslag som säger att djur ska inte utsättas för onödigt lidande. De ska få utlopp för sitt naturliga beteende. Jag skulle vilja fråga alla de som har stiftat den här djurskyddslagen, vilka djur gäller egentligen? Det gäller inte pälsdjur, det gäller inte slakterier, det gäller inte djur, för djur, alltså djur som används i vetenskapligt, men det gäller inte jakten. Vilka djur gäller denna djurskyddslag? Pälsnäringen bryter ju mot den här djurskyddslagen på flera ställen. Det här minkarna och de här revarna, det är ju oacceptabelt att ha djur instängda på detta vis. Men Åke, får man ta lagen i egna händer? Vi har ett demokratiskt samhälle, vi går via våra politiker när vi vill föra fram oss. Ja, det kan jag väl hålla med om. Men alltså, alla lagar idag är ju stiftade efter materiella värderingar och kapitalismens girighet. Va? Innebär det att man får göra hur som helst? Nej, det får man naturligtvis inte göra. Men vad finns etiken och moralen? Vad har vi den? Har vi kastat den på soptippen? Gösta Larsson, hur ser du på etiken och moralen? Jag måste rätta till det, Åke. För det första bedriver vi en helt daglig uppfödning. Den lyder under miljö och jordbruksverket. Ja, men ni har fått dispens, va? Alltså, vi har icke dispens för minken. Ja, men du kan väl inte påstå, Gösta heter Gösta, ja, att det här är en acceptabel djuruppfödning där djur sitter i ett bur. Men låt Gösta ge sin syn. Får jag fråga dig, vilken farm har du varit och tittat på? Ja, jag sitter på en Åkersberga, det är ju många år sedan, den har jag uppåt för länge sedan. Men det var ju vidrigt att se, alltså. Det var jag har 47 års erfarenhet, 7 dagar i veckan, utav djurminkuppfödning. Jag vill påstå att jag kan djurens signaler, jag kan tyda deras språk. Det finns inte någonstans i forskning, vetenskaplig forskning, som tyder på att minken plågas, stressas eller annat. Men Gösta, det kan ju ändå finnas en moralisk fråga som du också kan ta ställning till, huruvida det är rätt i grunden att ha djur i bur. Nu ska vi dela upp den här frågeställningen i två. För det första, plågas, stressas djuren, den ena. Den andra saken, är det rätt att bära päls eller moraliskt? Jag svarar på att det är rätt att bära päls och om det sker med djur som inte har plågats. Mm. Det är en annan sak om det är fångst felaktigt uppförda djur. Det är en annan sak. Vad har hänt med minkarna som de har befriat här nu? Hur har de djuren klarat sig? Ja, det senaste jag hörde nu var till och med att en mink hade tagit sig in i en lägenhet och gått fram till kattmatstället och ätit. Mm. Så uthungrade det. Mm. Och Åke Sölund, man såg också att några låg längs vägarna, hade blivit överkörda. De har inte de naturliga instinkter som gör att de kan ta hand om sig. Men man kan ju också fråga sig, är inte döden en befrielse för dessa stackars djur? För det här är ju inget annat än fångläger för djur. Och det är inte bara när det gäller minkuppfödning, det gäller ju nästan alla djur idag. Vi förtrycker ju djur och de får ju leva, vi är bara inom slakterinäringen, det är ju bedrövligt. Och så länge vi håller på så här så kommer vi heller, vi får ju sota för det här en gång. Alltså, man får skörda när man står. Men Åke Södlund, är det inte här lite grann att skjuta förbi målet ändå? Därför att du hör ju på Gösta och hans kollegor då att man tar inte åt sig av det här. Man blir tvärtom förbaskad och värnar ännu hårdare om sin sak. Jag har inte själv släppt ut några minkar och kommer inte göra det heller, va? Mm. Men jag kan ju viss mån förstå, det är den här frustrationen som de här lilla människan har. Man ser när det här pågår igen, det här förtrycket och djurplågeriet pågår varje sekund i vårt samhälle. Och då tar ju vissa människor till det här. Det gäller ju inte bara minkuppfödning, det gäller ju nästan alla djur idag. Och då blir det där man slår sönder en fönster utan man tänder eld på en slaktbil. För att, ja, vissa människor kan inte tygla sina känslor helt enkelt. Mm, mm. Jag skulle aldrig våga göra det, erkänner jag villigt, va. Men alltså, jag kan förstå de som gör det, för människor är olika, va. Just det. Nu kan jag inte svara för slakt, etc, etc. Men när det gäller mink så vet vi att de mår bra. Och, ja, men det kan ju bara minken svara på. Det kan ju ingen annan svara på. Det är just det minken som svarar om man kan läsa det språk. Och det kan ju. Men det sa ju han, den här hönsuppfödaren också. Mina djur har det bra för de äter varje dag. Så att de står 4 stycken i en trång by. Så att det där är just det lilla. Gösta Larsson, tar du intryck av det som Micke säger, det som man har gjort här? Det gör vi inte. För det första blir man bara förbaskad när det är såna här utsläpp. Och våld och hot har aldrig ändrat någon människors åsikt. Vad skulle kunna få er att ändra åsikt?
vetenskaplig forskning som bevisar att minken mår illa. Mm. Nu har vi tvärtom, vi har massor av forskning sedan 50 år tillbaka. Vi har flera tiotals miljoner om året i forskningsanslag. Vi har 150 forskare inom Skandinavien som forskar på etik och djurens välfärd. Mm. Inte någonstans kan man bevisa att minken mår illa. Inte någonstans. Och djur är ärliga. De svarar. Nu går ni in och bildar någon slags minkgarden. Kallar det för det, ja. Vad ska ni göra då? Det är väl egentligen polisens sak det här. Det är väl inte er sak? Vi är obeväpnade. Vi bevakar vår egendom. Vi är beredda på att samla in de djur som släpps ut för att minska skador, eventuella skador. Det är vad vi gör. Vad gör ni om ni får tag på en eller flera av de personer som har... Då ska vi hålla dem kvar tills polisen kommer. Vi har direkt kontakt med polisen som är beredd på att snabbt rycka ut. Har du någon förståelse för den här typen av aktioner? Både och. Men då gäller det plågor och djur. Och det är det vi inte sysslar med. Vad bidrar med hela branschen här? Vad kommer att hända med branschen efter de här rapporterna? Folk blir rädda för att etablera sig i den här branschen och leva kvar i den. Vi exporterar 95% av vår produktion. Så den förbrukar. Jo, men farmarna finns ju här så att säga. Ja, men de ska fortsätta. Har du någon gång märkt efter de påtryckningar som varit över tid, det har drivits kampanjer för att man inte ska bära päls och så vidare. Har du någon gång märkt av effekter av det på din produktion? Nej. Vi har ju exporten som huvudmarknad. Mm. Åke, det verkar som att det mesta är verkningslöst. Nej, hörru du, jag kan tala om för dig att just det här, alltså nu riktar ju pälsindustrin blickarna mot öst, de där nyrika, det är där de kommer att se bli av med. Men i västvärlden, om vi säger, där är ju päls, den är ju alltså på väg mot sin undergång, det kan vi inte komma till. Här står ju, jag kan ju bara ge ett exempel, skulle Hillary Clinton uppträda i päls på podiet i en presidentkammare, då skulle där han aldrig bli president med. För sånt motstånd är det runt om i hela världen. Och det är bara det, om man talar med människor som med päls, då säger de, det är bara brackor som går i päls idag. Det är ingen stat längre. Vi får sätta punkter. Tack ska ni ha. Klockan. Sitt gärna kvar och titta på.